allvar kanske? Mycket, mycket har det tror jag. Varför är det en allvarlig stund här, Rickard? Nikola, de har 12 rätt. Det kan bli 13. Det kan bli 13. Just den här det. Mannen har nästan 13 rätt på tipset. Ett eller kryss. Ja. Milan Inter. Och så stannar vi en vecka till, va? Det är så starkt ljus. Kommentar då, Rickard? Kommentar!
Vilken match! Va? Så! Jag har 13. Hur många rätt fick du på tipset? 13. Vad går det? Vi ska inte säga hur mycket du tjänar. Åh, Benny Blanco! Hej! Här är det jag som diggar upp digen bara. Spelar okay. Du? Forza Milan! Forza Milan! Rickard, hur känner du det här då? Ja, det är kanon! Ja, kom nu! Kom nu!